Nu jävla Frank ska du få se. Nu aktiverar vi generatorn så vi får högspänning. Och den kommer stimulera alla de energifält som finns här i huset. Sen bara vänta. Hoppas att någonting dyker upp. Sen bara trycka på den här knappen. Sen är det åt helvete med dem. Pass på nu. Det verkar ju fan livsfarlig. Vet du vad du håller på med? Ja, för fan. Jag har gjort dem själv ju. Nu är någonting på gång. Du är för fan inte riktigt frisk i huvudet, du!